Varian! Hur kunde du göra det här? Jag vill att du ska veta att jag inte önskade det här. Men när man litar på någon och man förråder den, ja, då händer just sånt här. Mitt kungarike behövde mig. Jag kunde inte göra något åt bärnstenen och jag var tvungen att stanna. Jag tänkte aldrig bryta mitt löfte till dig, Varian. Vi var vänner. Det är det vackra med min plan. I slutändan, när ditt minne har suddats ut, så kan vi bli vänner igen. Men du gör ju bara saken värre. Ingen av invånarna har gjort dig någonting. Det handlar inte om vad de har gjort mot mig, utan vad jag har gjort mot dem. Och de kommer aldrig kunna förlåta mig. Men hur kan du veta det om du inte ger dem en chans? Jag rövade bort deras drottning. Jag hotade deras prinsessa. Jag hjälpte de här typerna att ta över deras kungarike. Tror du att någon tänker ge mig en andra chans? Knappast, va? Nej, att få dem att glömma är det enda sättet att fixa vad jag har gjort. Du, vi har ändrat planerna en aning, polan. Nu när hon är här så hinner vi inte vänta på att du får till formen. Vi tänker fortfarande använda det du framställt. Kranion exploderar. Det kommer att ödelägga hela Corona. Nej! Vi var överens om att ingen skulle skadas! Lugna dig, Varia. Du vill väl inte hamna utanför vinnarlaget? Du fattar väl, eller hur? Du har rätt. Så jag måste be er att kliva in i den där cellen. Förråder du oss, pojk? Jag tänker snarare bara i vinnarlaget. Sänk honom! Ledsen, hörni. Det var en... Jag hade varit en badbomb. Han får stå sitt kast. Nu drar vi. Luftskeppet lyft om 20. Det enda jag ville var att göra min pappa stolt. Fast det är klart, om han skulle vara fri från bärnsten, såg allt jag gjort, så ja, då hade han skämts. Vet du, att stå upp mot Andrew som du gjorde var modigt. Du, jag vet hur det smärtar när någon man litar på sviker en. För efter man gått igenom något sånt, hur ska man då kunna lita på någon igen? Jag vet inte. Det var därför jag tänkte att om jag kunde få dig att glömma allt som hänt, så du vet, så kunde vi bli vänner igen. Lära oss att lita på varandra. Men jag antar att livet inte funkar på det sättet. Okej, det här var gulligt, men ärligt, jag är förolämpad. Jag kan inte fatta att du tänkte bryta dig in någonstans utan att ens fråga mig. Det är min grej! Tack och lov att du är här! Vad tror jag du är på väg, lilla pöl? Hörrni, vi måste faktiskt lita på honom. Efter allt hårslingan här har gjort så tänker du alltså lita på honom? Ja, det var Varian som skapade medlet som saporianerna tänker släppa över Corona. Så vi behöver honom.